Ligger det riktigt då? Ligger det riktigt då? Ja, säger de som vet. Det måste man ha. Ja. Det är ju sån här specialverktyg för sladd. Filling up our tanks, we were on our way, anxious to get out of town and onto the gravel. We'll be right back.
Hur går det med ryggsäcken? Det är okej. Jag tänker bara för att antingen där eller där. Om det hade varit jobbigt med ryggsäcken hade vi kunnat ta lite kortare. Vi kör lite då. Have a day like this, with the sun bucketing down and you're out with your mate riding on pristine gravel roads and trails, then it's easy to push away the gloom of winter, the stress of work, and just feel great.
Det var ju lite av en chansning, men det var ju bra. Ja, jag älskar den typen. Det där är precis perfekt för mig. Ja. Ja, ja. Vi fortsätter där och då. While we got back up on tarmac, but to be honest, this part of Sweden is so beautiful with an open agricultural landscape and with asphalt roads like this, I'm not complaining. We'll be right back.
Visst är det skönt? Men alltså, men de bitarna, den där, speciellt där vi vände, den var ju verkligen skön alltså. Hur fint är det här? Va? Det är roligt. If you like my videos, feel free to hit that like button and subscribe to the channel. Also click on the bell button to get notifications. If you want to have some of my stickers and maybe postcards from my trips, plus your name in the end credit, join the Around on a Bike community by following the link to my Patreon page below. See you in the next episode.